Idag kan vi presentera Teknikföretagens konjunkturprognos för 2012. Den rubrik som vi har valt är lågkonjunktur och osäkerhet. Det råder ju för närvarande väldigt stor osäkerhet över hur politikerna ska kunna hantera den pågående skuld- och bankkrisen. Och det här gör ju att det är svårt att göra väldigt precisa bedömningar. Det kan bära iväg åt olika håll. Men vi vet å andra sidan en hel del om var vi befinner oss i konjunkturen. Och konjunkturen vet vi nu från många olika indikationer och också från statistiken att konjunkturen är på väg ner. Vi är alltså på väg in mot nästa lågkonjunktur för industrin. Den här gången så är det ju, till skillnad mot tidigare, kan man säga en lågkonjunktur som börjar med att konsumenterna har blivit allt mer försiktiga. Det är alltså en konsumentledd nedgång. Det här gör ju då att vi som då arbetar med investeringsinriktad verksamhet kommer lite senare. Investeringarna följer ju konjunkturen med en viss eftersläpning. Men vi gör då bedömningen här att för 2012 så kommer produktionen för ett teknikföretag i genomsnitt att minska med 2%. Och som följd av den här nedgången så kommer också antalet anställda att också bli färre, men först under loppet utav året. Det är då stora skillnader i olika branscher. Tar vi bilindustrin som idag i största delen består av tillverkning av lastbilar i Sverige, så räknar vi med att nedgången på den västeuropeiska marknaden framförallt kommer att påverka negativt, och vi räknar då med en nedgång på 5% för nästa år. När det gäller då de här investeringsberoende maskinföretagen och också metallvaruföretagen, så räknar vi med att här blir nedgången ungefär som genomsnittet, alltså runt 2%. Sen har vi då elmaskiner som har gjort ett väldigt starkt 2011, och här räknar vi med en viss tillbakagång, storleksordningen 10%. Till sist då telekommunikationssektorn, där räknar vi med att tillväxten kommer att fortsätta. Alltså stora spridningar i olika delar av industrin, men generellt kan man säga att inte minst då den besvärliga marknad som vi har i stora delar av Europa, det påverkar mycket, och det här gör att vi räknar med att vi faktiskt blir minus för teknikindustrin nästa år. Vi har den här gången också valt att fråga våra leverantörsföretag hur de ser på efterfrågan och vilka förväntningar de har på 2012. Och där får vi svar i samma riktning som vi har haft nu för hela industrin. Tar vi bilindustrins leverantörer så såg de en viss nedgång här nu under hösten om man jämför med våren i år, och de ser en stark förstärkning av den här nedgången redan fram i vår. Det var nu i höst då 60% utav företagen som sa att situationen var mer oförändrad. Den där sjunker till mindre än hälften, eller 29% som räknar med det. Övriga räknar då med att det nu går ner. Och här talar man då om en produktions- eller en försäljningsminskning på ungefär 3%, och en minskning också då på helåret i anställda på 2%. Vi ser också en sån här snabb scenförändring då, och snabbare kan man säga, när det gäller maskinindustrins leverantörer. Där är det då för våren 2012 så är det faktiskt mer än varannat företag som räknar med att efterfrågan går ner. Och även här räknar man då med en minskad försäljning och en nedgång i antalet anställda. Så sammanfattningsvis, det som väntar 2012 är lågkonjunktur. Vi räknar med lägre produktion och färre anställda. Vi vet ju inte hur skuldkrisen kommer att hanteras. Vi vet att skulderna kommer att finnas kvar och hålla nere vår exportindustri under antagligen flera år framåt. Det finns alltså en risk för mer akuta förlopp framöver här, och då kan en kraftigare recession i Europa göra den här prognosen som allt för optimistisk.